EM, VM tror jag. Titta på några, jag får ju aldrig fram några siffror eller någonting, knappt av hans pappa heller. Men jag vet att han är jätteduktig, han är en av Sveriges bästa på cykeltrial. Och jag tycker att vi ska välkomna honom, Daniel Johansson, varsågod! Han kommer att värma upp lite grann för det behöver han i den här kylan. Det är väl så. Angelica? Jo, men han sa ju precis att man inte fick vara där fram. Var lite luftan i däcken. Han får 30 sekunder till på att värma upp. Sen ska han få komma hit till mig. Han älskar att få prata, vet jag, Daniel. Han har ju inga luft i däcken här. Ja, jag vill hoppa ner hit så vi kan prata lite grann, Daniel. Ja visst, vad enkelt. Välkommen Daniel Johansson. Välkommen. Håll den nära mikrofonen nära munnen. Så låter det bra. Nära ja. Vi vill bara höra hur flåset är. Vi får höja honom lite grann. Blyg och försynt. Daniel, välkommen. Det var roligt att du kunde komma. Du hade förhinder under veckan. På grund av? Arbete. Arbete. Måste man jobba också? Ja, det känns så. Det känns så, ja. Du, hur mycket cyklar du nu för tiden? Du sitter annars mest och kör lastbil och grävmaskiner och lite sånt. Ja, jag kan nog faktiskt nästan räkna på ena handen hur många gånger jag cyklar denna åren. Men ja. Hör ni? Det är roligt varje gång. Även om det inte så ofta. Okej. Det avtar lite, tyvärr. Okej, men idag var det lite sådär tveksamt. Du var inte riktigt i form, sa du till mig. Nej, det är lite bekymmer med kroppen. Det är lite bekymmer med kroppen. Vad är det för bekymmer då? Ja, det är lite nacken och ryggen och sånt. Det lirar som man vill riktigt kanske. Alla gånger. Är det någon mer som har en rygg som inte fungerar riktigt som man vill? Får vi se? Ja du, det är tydligen allmänt känt. Det är som alla andra har också. Så länge är det att pjoska. Ja, okej. Du, nu ska inte jag snacka mer. Du ska få cykla lite grann här och jag sen ska lämna över till en expertkommentator. Han vet allt om cykling och cykeltrial. Han heter också, ja han hette Johansson en gång i tiden, men han heter Daniel i alla fall. Och här kommer han och han tar han över. Du tar den. Okej. Vi lämnar över till expertkommentatorn och sen varsågod Daniel. Jag vet inte hur mycket man behöver säga när mycket talar ju för sig själv, tycker jag. Han börjar med lite alldagliga blandade småhopp på framhjulet. Som ni ser har han tappat sadeln, men det får han väl ta tag i sen innan Vätternrundan. Alltså det är 20-tums trialcykel han har och man kan även tävla i den här sporten med 26 tums. Jag är expert då. Just det, 26 tums.
någon rejält. Hur ska han komma därifrån? Tror jag inte går att ta sig ur. Jag tror inte Daniel heller ser ut som just nu. Ska vi blunda en stund så han får fixa till det här. Jag tror han inte kommer igen sig på den, utan det blir nog säkert ett till försök. Han har stretchat ryggen. Han når ner i år i alla fall. Daniel som har varit instruktör på den här sportveckan i jag vet inte hur många år. Minst 20 år säger Thomas. Sportveckan som har 15-årsjubileum i år. Men hur ska han klara det nu? Likadant igen. Oj. Ja, det är värt en stor applåd. Det är inte många i Sverige som gör en sån grej. Frivilligt. Och ni ser att han har ganska lite luft i däcken också. Och, det är inte bara för att det ska vara mjukt och skönt att landa, utan det har med greppet att göra också. Bygga om. Cykeltrail som alltså är en sport som går ut på att ta sig över hinder utan att sätta i fötterna. Precis som motorcykeltrail fast tvärtom. Fast ändå inte. Jag vet inte om det här ingår i tävlingsåk att man går ut och gör om banan. Men vissa får det, säger Daniel. Vad ska han göra nu? Det är galet. Jag vet inte vad som ska hända, men det ser allvarligt ut. Det är full fokus. Nej. Oj. Ska han upp på den med? Alltså jag vill se hur många som kan hoppa över den där utan cykel. Applåder! Ja, en liten överraskning också för Daniel som han inte riktigt är med på här, men det var en tjej som ville ha lite blickar på sig någonstans. Alltså hon ska utmana nu, ta över cykeln och göra samma sak med förbundna ögon. Vad ska hon göra? Ja. Om du knyter den här skarsen runt hennes ögon också, Daniel. Men vi kanske kan tänka om här att vi använder dig som hinder på något sätt. Vad tror du om det, Daniel? Ja, det testar vi.